Här på toppen av DN-skrapan så har det inte bara en fantastisk utsikt. Här sitter också en av basstationerna till Net1s nya LTE 450-nät. Net1, en operatör med väldigt bra täckning över hela Sverige, kompletterar nu med högre hastighet och bibehållen kapacitet. Net1, de har ju haft en väldigt bra täckning och täcker stora delar av Sveriges yta. Och nu kompletterar man det genom att införa en högre hastighet i nätet över hela Sverige. Och det går till så att man byter basstation på varje sajt. Idag är jag på toppen av DN-skrapan och här ska vi strax byta till den senaste tekniken. Efter det är min plan att åka till Net1s kontor i Stockholm och ta reda på lite mera om hur de ser på framtiden för LTE 450 i Sverige. Häng med ska jag berätta mer. Fine. Now we will all the depends on the IT guy that will bring the transmission. Because during the whole procedure, there needs to be changed some, procedures how the transmission is handled. So yeah. It will be all about the ITs on the other side. So. Så nu är basstationen för CDMA bortkopplad och nu har den klockan börjat att ticka här, för nu har de en timme, två timmar någonstans på sig innan den nya LTE-tekniken är igång. Normalt sett så klarar man sig på under en timme, men man har ändå reserverat en två timmars timeslot för att klara av det här. Men Andrea bakom, han har goda förhoppningar om att de är snart igång igen. Vi håller tummarna för att han blir klar i tid och det tror jag säkert att han ska fixa. Där lämnar vi basstationen på DN-skrapans tak och beger oss till Regeringsgatan där vi ska träffa Net1 och höra vad de tror om framtiden för LTE 450 i Sverige. Hej, Mikael Bostick heter jag. Jag jobbar med B2B och våra partners. Välkommen till Net1. Vi är ungefär 35-40% in i svenska soppen just nu. Danmark är färdigt. I Sverige så, as we speak, så soppar vi Stockholm. Så att, och sen fortsätter vi rulla norrut. Mm. Sen kommer vi någonstans att trycka ihop det här gränsen. Så vi börjar söderifrån, vi börjar norrifrån och så möts vi någonstans i Dalarna. Jag har ju varit uppe på DN-skrapan idag och sett ett historiskt utbyte av basstation där den gamla CDMA-tekniken har gått i graven och ny LTE-teknik har rullats in. Ett fantastiskt byte. Det tog inte mer än en timme för att få det här på banan. Jag antar att det var ganska många sajter ute i Sverige som byttes på det här sättet ungefär. Vad tror du om det nya nätet? Vad ger det för möjligheter för er som operatör? Vi kommer få möjligheten nu att vända oss till en ny kundgrupp. Mm. Vi kommer få en större total addressable market. Vårt gamla nät hade sina brister och sina fördelar. Och det är framförallt bristerna vi förbättrar nu med nya nätet. Ja. Vad är det för brister du tänker på då? Är det hastigheten främst? Hastigheten framförallt och även tjänsterna. Ja. LTE medför att vi får mycket flera valmöjligheter på CPE-sidan, modemsidan. Mm. Men också tjänster som vi kan bygga in i nätet. Okay. Så för ökad kontroll och prioritering. Utrullningen har det gått bra hittills? Ja, det har gått bra. Ja. Det du såg med basstationer, det är det lätta. Ja, okay. Att åka och byta basstation, det tar ungefär i snitt 2 timmar. Ja. Men vår utmaning har varit på modemsidan. Okay. Vi har många kunder som sitter på unika lösningar. Mm. Allting ska finjusteras. Mm. Allting ska ske med tekniker och människor. Ja. Och inställningen ska göras som modemet och nätet vill. Och det är många olika modemtyper. Mm. Mm. Det är det som har varit utmaningen. Ja, jag förstår. Så det har inte varit smärtfritt. Nej, men det känns ändå som att ni är på banan. Ja, som första och enda operatör i hela världen som gör sånt här byte. Ja. Ingen har gjort något liknande. Nej. Så det har gått förvånansvärt bra. Ja. Det har varit en lång förberedelse förstås för att kunna göra den här utrullningen. Det har flera år för att göra det. Vad händer med Net1 i framtiden då? Vi vet att vi kommer att stöka om marknaden med helt nya produkter och nya tjänster som vi levererar från den 1 oktober. Vi kommer nog ses som en mera rebellisk operatör. Ja. Vi kommer inte stå i ledet och göra som alla andra. Vi kommer göra någonting helt nytt. Så jag tror att många kommer att höja på ögonbrynen. Mm. Vad tror du att LTE-tekniken kommer att innebära för er och för kunderna? Alltså LTE generellt är ju på något sätt det är ju 4G-tekniken, den senaste tekniken. Det är samma teknik som alla andra operatörer använder.
Och där lämnar vi net 1. Det verkar ju som att man har en rad intressanta nyheter på gång. De nya nätterna erbjuder ju inte bara en högre hastighet, utan de erbjuder ju också lägre svarstider. Och det här är ju viktigt genom maskin-till-maskin-kommunikation, att nätterna är både snabba och att svarstiderna är korta. Net 1 har ju sedan tidigare en väldigt, väldigt bra täckning och en god säkerhet. Flera av deras viktiga basstationer har ju dieselbackupper som räcker en vecka eller längre. Och just kombinationen säkerhet och som ni nu hörde Linus prata också om nya tjänster i nätet, vilket gör att mobilnätet från Net 1 kommer att ha både en högre hastighet och en högre säkerhet än tidigare. På vår hemsida så hittar du mer information om de Net 1-routrar som vi erbjuder. Vi har en rad olika i vårt sortiment. Naturligtvis kan du beställa både router och abonnemang direkt från oss. Fritt från krångel med andra ord. Så besök vår hemsida idag eller slå oss en signal om det är något du undrar över eller något vi kan hjälpa dig med. Tack för att du lyssnade.